snyggt, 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 snyggt! Hallå, hallå! Hej och välkommen ska ni vara till en helt ny video på min kanal. Gott om folk om idag blir det Rocket League här. Kolla, ta-ta! Rocket League! Vilken udda färg jag har på min bil. Skitsamma, den blinkar. Ha gott om folk om, vi lämnar fett tumme upp. Då kör vi, jajamän. Nu kör vi Sofist. Sofist. Sofist, nu kör vi. Ja. Ice Storm, kom igen nu då, Rick Laffy. Rick Laffy. Så ja, 888, the number of the beach. Nu kör vi. Ja. Jag tar den. Ja, oh. Hopp. Nej, what the fuck man. Snyggt, åh oh, vilken. Det var jag inte beredd på returen. Där var det du, I saw you. Den tar du så fan bra där. Ja. Nej, du är inne inte. Han missar. Nej. Det går lika jag bra. Har, jag har ingen boost. Jag hann inte i fatt bollen. Nej. Nu är hans kompis levande här igen. Åh! Oh! Den missar. Nej! Fan! Nye! Jag åker runt utan hans boost. Hans kompis tog den där. Röv. Nu, jäklar. Blir det mål. Ja, sin. Ja. Men du vet... Ja, med boost alltså! Hur ska... Hur varför... Ska vi ha den idag? Nej. Det hela nej. Vi kör hela den här matchen utan boost. Jag ja, var så nära på att sätta den där och så blev det mål för dem. Så vad är det? Den jävla skit alltså. Det är din... Oj, nu är det du. Oj. Åh! Oh! Wow, jag bara gav den lite till dig därför jag hade ingen boost. Nej, jag såg det. Väldigt bra dock. Bonk. Och så åkte jag hämta en boost istället. Ja, men det var fint. Ja, det var det faktiskt. Att, Ja, gör det. Alltså, ta den här då, kisen. Där var jag själva. Oj, det var lite... Ja. Wow. Ja, jag körde på hela klumpen där. Jaha. Man är... Jag är deras mål! Vad fan! Får du bara vara målvakt? Ja. Rätt in i mig! Det var nära! Oj. Nej, ja, fan! Den kommer tillbaks! Jag skjuter upp den. Kanske! Det gjorde jag inte! Jag puttar bort dem! Jag puttar bort dem båda två! Vad är det här för match? Varför blir bollen blå när du kommer dit? Vart den då? Ja, jag boostar dig. Ja, ta den. Jag har ingen boost. Nej! Nej! What the fuck? What the F? What the actual F? Det där är så sjukt. Ännu en får de helt fan gratis som vi egentligen skulle haft. Vad är det här? Jag vet inte vad som hände där riktigt. Faktiskt. Nej, den studsar på mig och in på han och sen på mig och sen in i väggen och sen look at me, now look at me again. Åh, inlägg! Nej, fan! Nej, fan. Jag har så svårt att hoppa baklänges sådär. Nej, fan! Jag tar den! Hallå, så snyggingboll. Ja, den byter färg. Har den gjort det förut? Nej, det har den inte. Jag vet inte om det är för att den är på vår... Att den är på våran sida av planen, alltså. Ja, någonting sånt. Och mannen in den bara... Nej, fan, soffan! Ja, det är helt galen vinkel där. Nu är jag på taket. Jag tror att... Ja, det... Jag försöker skjuta upp den igen. Jag missade... Helt totali. Ja. Det är skitsvårt att köra när vinkeln blir framifrån. Alla bara lät bollen vara. Jag vill inte höra någonting om det där. Nu då? Jag har ingen boost. Nej. Nej. Jag har ingen boost. Snyggt. Jag har ingen boost. Där, jaha. Fan vad fort du kom dit. Oh, ja! Den där var seg. Den där var... Gud! Den var seg. Gud! Gud! Oh my god. In med dig! Den är, vi har redan satt den och det är reprisen, okej. Okay. Din boll!
I min boll. Din boll i din boll. Nej, men det var väl självaste. Ja, fick i världen rätt bra där ändå. Ja. Nice. Jag har ingen boost. Nej, jag är som vanligt. Nej, jag missade. Oh, what the f... Jag puttade... Oh, jävlar! Vilken fart jag fick. Ja, man får det ibland när man boost, när en kompis boostar. Jag puttar upp den. Fan, han snodde den. Ja. Snyggt. Oj, han missade den. Jävlar, den kommer till... det blir mål. Nej, rätt i målet. Goddammit. Fan, den var vidrig. Vidrekaka. Det här är en match som vi borde hösta. Ursäkta? Den här matchen förtjänar vi. Jag tar den här bollen. Ja, ta nu du nu den här. Ja, ta den lyssna fin! Det där var den klenaste smällen jag har sett. Ja. Varför var det så klent för? Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Ja! Ah! Boja! Snygga sist. Boja! Snyggt mål. Ja, jag vet inte om det var det, men det var ett mål i alla fall och det är det viktigaste. Ja. Den... det var snyggt. Ja, det var det faktiskt. Din boll. Man ska inte klaga. Nej. Nej, det är dumt. Fan, stod han boosten av mig. Ja! Hade jag lobbat den över hand så hade det blivit mål. Hade jag lobbat den över hand så hade det blivit mål. Där är din soffan! Där är din! Nej. Oj, nej. Jag hade ingen boost riktigt där. Nu har jag räddat. Rökelsebarn. Men nej! Fan. Jävlar! Nej! Ja, varför har jag uppe? Oj, jag la upp den. Men gud vad de kör på mig. Ja. Oj. Oh my god, det där var så jävla ful softis. Om så där brukar du också göra. Nej, inte framför fucking näsan. Oj, du la upp den där. Jajamän, jag tog bort den. Yeah. Den där var inte på väggen. Ja, oh. Nej, men vad fan! Låt nej! Mig vara! Oh, fy fan. What a save! What a save! Vad då väggen? Ja, men vi åkte under... Fan. Vi åkte under den båda två. Ska den... Nej. Aj. Vad synd. Nu då. Kan vi få in den här? Är du här någonstans? Ja, det var du. Jag missade den. Ja, men... Jag puttar in den lite löst. Ja. Nej, ta den! Nej, det var det jävligaste! Nej! Ja! Ja! Jag sa ju det. Den här matchen förtjänar vi softis. Ja, fast det brukar betyda att du förlorar. Jajamän, jag ska aldrig mer säga så i hela mitt liv. Nej. Då kör vi en till. Ja, det tycker jag. Ja. Oh. Ja! What a sick... Oj. Vad gör han? Jag vet inte. Jag har ingen boost i alla fall. Det där var rätt snyggt. Han gjorde en sån rackare, okej. Okay. I have zero boost. Jag åker hemåt! Så där blir det mål. Japp. Wow. Classic. Nice. 23 sekunder. Nej, yep. 13 sekunder. Nej, 23 sekunder. Yep. Jag var tvungen att lura han lite där. Där var det, ja. Ja. Lägg upp den! Nej. Jag lägger upp den. Och mannen missar det här. Gud vad jag var påkörd. Jag var påkörd två gånger. Fy jag bara ramlade fan runt överallt. Det var fin uppläggning dock. Ja, det var det. Fan! Lägger upp den här.
Eller något. Nej, det gjorde du faktiskt inte. Ja, jävlar. Han träffade honom. Nu sitter den som fan. Nej. Ta den. Den går in! Nej! Det gjorde den inte! Sätt den! Den där räddningen vill jag fan se. Vilken sjuk räddning! Åh, han tog den på ryggen! Vilken jävla proffs, eller? Så där har jag aldrig lyckats få stopp på bollen. Vilket proffs, eller? Ja, det var det faktiskt. Din boll. Vi måste vinna det här nu, annars kommer jag inte ranka upp. Jo, det kommer jag göra. Nej. Det är det som är det tråkiga. Jag kommer ranka upp även om vi förlorar den här. Den går i mål. Inte. Rädda! Nej, förbannat! Ja, jag var framför den. Eller försökte vara framför den. Ja, det är inte lätt alla gånger. Nej! Kolla nu, var framför jag den. Jag försökte, du vet. Ja, du var riktigt framför faktiskt. Riktigt jävla nära den. Fan också! Lars-Olof. Oj! Ja, okej. Okay. Jag trodde naturligtvis inte att han stod stilla där, så att jag... Ja, nej, självklart inte. Nej, fan! Vilken fart jag hade! Ja. Oj, där, varsågod. Tack. Får en boost. Ja. Ja, ja. Vad länge den där var i luften där. Ja. Hallå du. Mannen. Ja, du fick det målet ändå. Jag bumpade målet, sen kom du och sköt bort mig. Ja, men jag hoppade där ifall du skulle missa. Men det såg fan ut som att det var jag som tog bollen, måste jag säga. Fult av det. Oj, nu spottar jag på hela bordet. Pinch höger. Okej. Aho! Se om jag kan ta det. Nej, fan! Han... Alltid någon precis före! Ja. Det var rejält skott. Save. By the goalkeeper! Jag kommer med på returen. Ja. Nej, det är jag fan inte än han. Det är du faktiskt inte. Där klippte jag vägen. Åh, rökelse! Snyggt alltså fan. Oj, jag skulle spränga det. Jag missade hela hand. Ja, det gjorde du. Åh, fuck. Ofta inte det blir en pinch dock. Han bara norr. Nej! Oj. Oh. Där tappade jag tangentbord i backen. Jäklar vad den åkte iväg. Jävlar, vad hände där? Kommer tillbaks! Nej, jag hoppar förbi. Fan. Ha! Saved by the goal. Jag ofta att jag fick en save på den. Den tvärstannade han. Ja, och där. Ja, jag åkte förbi bollen. Ja. Mannen. Bakåt. Var det där bakåt? Ja! Att det var! Jävla snyggt, Softis! Det var det faktiskt! Jävla snyggt! Otippat. Ja, men vad fan vad långt den där satt inne dock. Ja, det gjorde den. Jag försöker pincha höger. Ja, jag åkte vänster ur sig. Det blev vänster. Åh! Snyggt där, Softan! Stolpe in! Britt-Marie! Nu kör vi! Jävlar vad gött! Ja, det var det. Det var det som behövdes. En 2-0-ledning så här. Ja, precis. Och nej, nu kör de inte igen! Va? Det är så svårt att spela. Det går inte att spela när de inte kör, för man vet inte hur... För man förväntar sig att de ska köra mot bollen, så man kör som en idiot. Vet. Ta den! Jag försökte köra på dem där så att de inte kunde ta den. Ja. Jag tar den. Ta mig också där. Ja, det är okej. Ha!
jag försökte göra en sån här bakåträddning som han gjorde förut. Jag tänkte jag skulle göra det, men så svängde han lite. Fan, vad han dribblade långsamt där, såg du? Ja, vilket svin. Det är din boll. Nej, fan. Ja. Det såg ut som att han stod still nu ja, också. Ja, jag vet. Det var det jag trodde med. Det var det jag trodde med. Nej! Nej! Han sköt ut den. Ja. Nej! Nej, men dritt jävla driski-druski. Nu är det ju lika helt plötsligt. Med 22 sekunder kvar. Men hur spelar vi så här närfighter egentligen? Vi kan inte det. Nej, jag vet. Vi kan inte det. Det blir bara panik nämligen. Ja, ja det gör vi då. Åh, snyggt whippet. Så man kan skjuta upp den en gång här. Snyggt, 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 snyggt. Dagens inlägg och mål. Oh my god. Så viktigt. My god. Gott om folk, om inte det förtjänar en tumme upp, då vet jag inte vad. Din boll, din boll. Gott folk. Glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera, så ses vi helt enkelt i nästa video. Tomorrow's on my channel. Ha det bra. Hej då.